Så ser de också det här. Det här är slimål, tror jag, den här styrta sol. Är det här uppe med större tittande som finns på mig, jävla dammar? Är det här stort sett deras? Stygge, inte bedriten, där kommer in. Och det sitter det här, en sån, vad ska jag känna? Hva sier han? Jeg er best! Oh!